Och tror du att det kan vara dumt att vara vän med Olinda om du själv vill vara kvar på Paradise Hotel? Motiverat? Svaret ja. Va? Nej. Det är väl både och. Alltså jag har lite svårt att ta ställning just nu. För att jag vill jättegärna vara med Olinda. Jag tycker jättebra om henne och samtidigt så vill jag jättegärna vara kvar. Och alla gånger så känner jag väl att det kanske inte alltid är fördelaktigt att spendera allt för mycket tid med Olinda. Mm-hmm. Eftersom att jag tror att flertalet av människorna här känner att Olinda är en aggressiv människa. Jaha. Ja, du är som en huggorm. En bitch. Tack så mycket. Olinda? Ja. Känner du dig välkommen på Paradise? Motivera. Ja, det är jag själv som ställer frågan kan jag börja med. Och nej, jag känner mig inte så välkommen på Paradise faktiskt. Jag tycker folk har visat ganska starkt var de står och vad de tycker och tänker. De har jag litat mest på. Har svikit mig mest här. Vilket sätt har jag svikit dig, tycker du? Du har svikit mig ganska hårt genom att... För det första såg ju Marcus ut Jocke. Och sen blev jag förbannad på mig. Sålde Marcus ut Jocke? Ja, väl. Eller har du missat det, eller? Men var det inte så att du tänkte sälja ut mig från början? Nej, jag har inte. Nej, det var jag inte. Men jag har också blivit utsatt. Har du glömt utrustningen? Eller du menar att Camilla skulle välja en annan kille? Nej, har du glömt utrustningen? Varför? Du kunde ju redan blivit Eva. Ja, skärp dig. Du kunde ju redan blivit. Du är som en 13-åring. Du är så jävla patetisk, rent ut sagt. Alltså, du är så... Åh, vad fruktansvärd du är. Jag skulle kunna spotta dig i huvudet. Du är så fruktansvärt... Ja, bra. Keep it going. Ja, men du vet vad jag tycker om dig. Du vet hur mycket jag tycker om dig. Jag skulle kunna göra vad som helst för att du skulle åka härifrån för länge sedan. Du finns inte i mina ögon, Linda. Ja, men du gör verkligen inte det. Nej, du är så hemsk och du är så fruktansvärt elak mot människor här inne, så det finns inte. Mm. Och sen det har du gått och sagt till Camilla till exempel. Vad har jag sagt till Camilla? Att hon ska byta. Vi hjälper dig att byta partner. Nej. Nej, men vem gör dig rätt till att säga till henne att hon ska byta partner? Jag var ärlig, nej, vet du vad jag sa. Men allvarligt talat. Svara på min fråga. Lugn nu. Svara på min fråga. Tyst nu, Maria. Jag snackar med Linda. Vad är problemet? Om två personer tycker om varandra, som du säkerligen aldrig har gjort i hela ditt liv, tyckte om en person. För att, jag förmodar att när du var väldigt liten så var det säkert mycket problem i dina liv. Absolut. Jag förstår det. Men jag menar, om två personer tycker om varandra väldigt mycket och vill försöka, vad är problemet? Varför förstöra för dem? Jag har inte förstört. Men varför vill jag förstöra? Det handlar inte om det. Jag sa bara att jag tycker mer om Gregory än vad jag tycker om dig. Jag tycker annars inte mer än vad du gör. Det håll nu truten snälla. För att jag blir riktigt irriterad på dig nu. Jag sitter och snackar med Linda här nu. Avbryt inte mig hela tiden. Men kan vi bara få det? Kan jag få säga någonting? Camilla säga något. Camilla kan få prata. Okej, jag försöker nu inte avbryta en diskussion någonting. Jag vill bara försöka vara med eftersom jag är delaktig. Vad har jag gjort under den här tiden? Du har betett dig jävligt okorrekt. Har du inte gjort det? Har du varit skrämd på mig? Du har inte ställt upp på mig en enda gång. Men vad har du ställt upp på mig då? Ja, men såg inte jag till att typ Marcus är fortfarande här? Nej. Ja, men du tog ju inte Eva på honom heller. Du tog att jag fortfarande är kvar. Ja, vad tror du det är? Olinda, jag ska säga en sak. Du tror att alla älskar dig. Nej, men lyssna, du är här med Olinda. Alla hatar men det är grejer som jag fortfarande att... förstår alltså. Du tror... Kom igen. Men okej. Du är så aggressiv. Halleluja. Vad gjorde du för att Marcus ska stanna här inne då? Fan vad du är häftig, Olinda. Jag älskar Marcus. Nej, men alltså, vi behöver inte ta in att någon är häftig här eller hit och dit. Du är så väldigt, väldigt mogen, Marcus. Jag vet, jag är bara 22 år gammal, men det var väl du som var 28 år, var det inte så? Ja, och på vilket sätt jag vet om jag har mogit med dig? Kabysh. Ska vi sova hela? Greg.